Axvalla, fem stycken fina fyraårsdamer tar vi med på storchampionatskvalen. Vi börjar med Sonesta, har gjort två kanonlopp hittills i år. Spurtat bra från krångliga lägen, perfekt utgångsläge nu, väldigt startsnabb. Första urryckare blir det på henne, möter några bra hästar, men målet är givetvis att ta oss till final. Bara inga ändringar förutom urryckare där. Sen har vi Kind of Silver som har gjort det bra de tre sista starterna. Tror att den här distansen kan vara lite spännande för henne. Bli någon typ av förändring på utrustningen. Har inte riktigt på huvudlaget, har inte bestämt det, kommer väl stämmas. Men kanske möter lite för bra hästar här. Men kommer med rätt resa kan hon vara med och dyka upp bland de fyra. Med lite flax kan det gå. Så man måste vara bland de två i de här försökerna. Sen har vi Quicka som gick okej senast utan att jag tyckte att hon var som bäst. Vi fått hårdare träning efter det. Spår 11 i de här försöken, de brukar vara krångligt att gå vidare från. Men skulle hon vara i den formen när hon spurtar som tvåa i Margareta-serien här i våras, då skulle hon kunna vara med. Men det är några om och men där, så att det ligger lite lågt. Sen har vi Global Evergreen, kom igång sent den här damen och borde väl kanske ha vunnit något lopp på slutet för att vara så bra som jag hade förväntat mig. Då hade hon ju absolut varit den häst som jag siktar på att ta mig till final. Nu har hon gjort okej insatser på slutet, men måste höja sig lite. Vi testar och provar det här. Hon är lite på djupt vatten, eller hon är inte grön i sammanhanget kan man väl säga. Men hon har väldigt hög kapacitet, så med det rätt typ av lopp kan det gå. Sen avslutar vi nog med dagens bästa chans. Gracie's Bird sett kanonfin ut. Var ju riktigt bra i Pidiana sett senast och fått ett fint utgångsläge, väldigt, väldigt startsnabb, så att det här blir spännande och Mats påställd där, så att vår bäst, vi avslutar dagen med vår bästa chans och Axvalla, nu gäller det om vi ska vara med i storchampionatsfinalen.